sökandet efter försvunna 17-åriga Vilma i Uddevalla som nu återupptas. Att de har fel. Att det inte var jag. De bara gissar. De har gissat fel. Den här mannen förnekar all inblandning i Vilmas försvinnande. Vilma var en ung tjej som trodde att hon hade hittat kärleken. Men upptäcker hans riktiga jag när det var för sent och kunde inte ta sig ur. En dag så försvinner kvinnan och ingen i Sverige kunde hitta henne förrän man gör en husrannsakan i hemmet där paret bodde och upptäcker en fruktansvärd sak. Detta är ett fall som berörde många i Sverige och gör det än idag. Detta är historien om Vilma Andersson. Fallet om Vilma, det var någonting som skapade stora rubriker här i Sverige. Och det är en hemsk historia om en ung tjej som träffade en man som visade sig vara något helt annat än vad hon hade tänkt sig. Han är en psykopat som inte kan visa känslor eller medlidande för någon annan person. Och brydde sig inte överhuvudtaget om brottet man hade utfört och visar ingen ånger alls efteråt heller. Och innan vi fortsätter vill jag beklaga sorgen till familj och vänner. Jag har själv en dotter och jag kan inte tänka mig vad ni har gått igenom. Jag beklagar verkligen. Men låt oss spola tillbaka tiden och se vem var Vilma, vem var pojkvännen och vad var det egentligen som hände. Vilma föddes den 25 juli 2002 och var en tjej som var väldigt glad person. Som var omtyckt av alla i hennes närhet och hade många vänner som älskade henne otroligt mycket. Då hon spred glädje till allihopa och det var aldrig någon som sa någonting negativt om henne. Vilma var också en person som längtade att få bli vuxen. Planerade mycket för sin framtid, hur den skulle se ut, saker som man då ville uppnå, resor som man ville göra och så vidare. Var också en person som älskade att fotografera och lägga ut på Facebook. Mestadels var det ju foto på henne själv och var en kreativ människa som var duktig på många saker och hade kunnat uppnå precis vad hon velat i livet. Då viljestyrkan var så stark och drömmarna var så tydliga. Hon bodde vid tillfället tillsammans med sin syster som då heter Emily, då mamman och pappan hade skilt sig och trivdes inte hos någon förälder. Då det var mycket som hände bakom ridån som inte många visste om. Och även om Vilma bodde hos sin syster hade hon ändå kontakt med sin mamma en hel del. De var väldigt nära varandra, hade kontakt dagligen och ibland så funkade det bäst på avstånd. I och med vissa människor är så pass lika varandra så det krockar och därför blir det så. När hon väl fyllde 15 år skulle hela hennes liv förändras. Då en person som heter Tishka Ahmed Shabazz skulle förstöra en hel familj och sätta hela Sverige i en stor sorg. Och jag ska berätta lite kort fakta om vem var Tishka. Han var då 20 år gammal när han träffade henne och från början så hade han flytt ifrån Irak vid 8 års åldern tillsammans med sin pappa och var nu bosatt i Uddevalla. Och här i Sverige hade han då tänkt sig skaffa en utbildning, vara en skötsam person, men redan vid start som en liten pojke trivdes han inte alls i skolan. De flesta barnen mobbade honom, sa elaka saker varje dag till honom dag ut, dag in. Så vissa dagar orkade Tishka inte och bara gick hem istället. Och mådde ju såklart väldigt dåligt över det här. Till slut så blev han så pass van vid detta att deras ord biter inte längre. Utan kunde stänga av sina känslor och kunde inte bry sig alls. I och med från redan så var han en person som var ganska känslokall. Att då kunna stänga av sig helt och hållet, det var inte några problem. Vid slutet av 2017 träffade Vilma honom och var bara 15 år gammal och han var då 20 år som jag sa innan. Efter de då hade träffat varandra, umgåtts i nästan ett helt år, så valde de att bli ett par tillsammans. Och detta var då på Alla hjärtans dag som de blev ett par. Och valde också att vi ska bo tillsammans. Det var inte för kärlekens skull de skulle bo tillsammans, utan det var någonting annat som du kommer få reda på senare. Hennes mamma gillade inte detta alls. Han var mycket äldre, hon visste inte vem han var, men i och med hon älskade sin dotter så accepterade hon det här. Och samtidigt hade hon också sina aningar att det är någonting som är fel, jag vet inte vad det är, men det är någonting som inte stämmer i alla fall. Och just hennes aningar om att det är någonting som är fel, det blev mycket mer tydligare efter de hade valt att flytta ihop. Och Vilmas mamma heter då Linda, så säger jag Linda så är det hennes mamma som jag pratar om, okej? Det första Linda märker är att dottern slutade svara telefonen, verkade inte riktigt vara sig själv längre heller. För om det var så här, Tishka var en person som kunde manipulera många människor och ville då kunna kontrollera henne helt och hållet. Bestämma över vem hon ska träffa, hur hon ska se ut, vilka platser får hon ens besöka och så vidare. Hade till och med installerat en GPS på hennes telefon för att
kunna ha koll på var hon befinner sig. Och sa då till henne att dessa och dessa platser får du besöka. Om jag ser att du går på en annan plats, ja, då kommer vi få väldigt stora problem, ska jag säga dig. Så denna människan var ingen rolig person att umgås med direkt. Och redan här kände Vilma att men, detta är ingenting för mig, jag vill inte detta längre. Många människor blir manipulerade i sina förhållanden och det blir så pass allvarligt till slut att ja, de väljer att stanna kvar. I och med de har fått höra dag ut och dag in att du är dålig, du är inte bra alls. Du kommer absolut inte hitta någon annan för ingen annan vill ha dig och liknande ord. Och därför är det ju tyvärr så att många människor stannar kvar i ett förhållande de inte vill vara i. Men Vilma var helt tvärt emot. Var en väldigt modig tjej och hon visste vad hon ville i livet. Och att leva i sånt här förhållande, det var absolut ingenting hon ville göra. Efter hon då pratat mycket med sin syster på telefonen gällande deras relation, berättade hon då till Emilie över telefon att jag orkar inte detta mera. Jag tänker åka dit nu, packa ner mina saker och berätta för honom att det är slut mellan oss två. Emilie tycker ju att ja, men det är en väldigt bra idé. Jag kan ringa dig om någon timme så kanske vi kan hitta på någonting senare. Efter systern då har väntat någon timme så ringer hon om igen och det är ingen som svarar. Första tanken var ju att ja, men, hennes batteri har kanske dött eller valde hon ändå att stanna kvar hos honom eller bråkar de fortfarande. Och dessa tankar som Emily hade, de ändrades väldigt fort. För den 15 november skulle Vilma åka till tandläkaren på ett besök. Och systern skulle ju komma dit, besöka henne, vara som ett stöd och vara med henne under tandläkarbesöket. Men Vilma dök aldrig upp. Det var helt tyst ifrån hennes sida och visste om att det är någonting som inte stämmer. 2 dagar efter tandläkarbesöket så gick föräldrarna hem till tyska för att fråga var är deras dotter någonstans. Och trodde ju såklart att ja, men, hon måste vara här. Hon kan inte vara någon annanstans. Och knackar i över 5 minuter och han vägrar att öppna först men gjorde det till slut i alla fall. Tyska säger bara till dem att jag vet inte var hon är. Vi gjorde slut och hon bara stack härifrån. Och verkade vara väldigt hög, antingen på cannabis med tanke på att han rökte ganska mycket. Och hade ett leende på läpparna precis som att han hade vunnit flera miljoner. Men just detta leendet var inget snällt leende utan det var väldigt elakt leende, precis som att jag vet någonting om som inte ni vet om. Såklart så tror de inte på honom utan säger att vi ska in i lägenheten och kolla och se ifall våran dotter är här inne. Och går du in i hallen, ställer samma frågor om och om igen. Tyska suckar bara och säger till föräldrarna att jag kom hem efter jobbet, vi hade ett stort bråk, hon stack härifrån. Det var inte mer än så. Och ville inte prata någonting mer med föräldrarna utan bad dem att sticka därifrån. Det kändes ju väldigt jobbigt för dem och de visste om att det är någonting som är fel. Det är någonting som inte stämmer här. Vilma har aldrig någonsin bara försvunnit och slutat att höra av sig. Aldrig, ja, det har aldrig hänt. Och har inte en aning om, jaha men vad ska vi göra nu? Hur ska vi hitta henne? Var ska man ens börja och leta? Det finns hur mycket platser som helst att kolla på. Systern, alltså Emily, kommer i alla fall på en sak som kanske kommer att fungera. Hon väljer då att gå hem, skriver på Facebook och ber om allas hjälp. Om ni har sett min syster eller vet var hon är så skriv gärna till mig. Och beskrev även hennes ålder, att hon var cirka 1,68 cm lång, vilken hårfärg och kroppstyp hon hade. Dock så visste ju ingen exakt vilka kläder hon bar på just denna dagen. Och visade ju även såklart bilder på henne för att folk ska kunna dela inlägget och ja, hjälpa till. Under alla dessa åren så hade syskonen kontakt varenda dag, pratade alltid. Visst, det kunde kanske vara någon enstaka dag de inte pratade med varandra, men annars hade de alltid kontakt, berättade precis allting. De var väldigt öppna med att prata med varandra om allting. Hade hon valt att träffa någon annan eller åka någonstans, då hade hon berättat det för mig. Efter man då hade gjort detta inlägget kontaktar man i alla fall polisen, i och med de kan också hjälpa till ganska mycket. Då poliserna kan kolla hennes telefonlista, se om hon kontaktat någon under dessa dagarna, antingen genom sms, telefonen eller Facebook. Eller kolla hennes GPS, med tanke på att tyska installerade så kanske vi kan se var hon är. Men det var en återvändsgränd. Istället så valde man att vi får leta till fots och leta i luften efter henne.
Poliserna hade då en helikopter som åkte och letade efter henne för att se om hon syntes till genom att då använda en värmekamera och kollade inom skogarna, vägarna och lite överallt. Samtidigt som polishundar också letade i skogarna och familjen och vännerna gick och letade överallt för att kunna hitta henne. Platserna man då valde att besöka, det var ju platser hon antingen gick till när hon ville rensa tankarna eller som hon och systern brukade gå till ibland. Dock så var det utan någon lycka alls. Fanns inte ett enda spår efter henne. Samtidigt försökte även polisen att förhöra pojkvännen och se ifall kan de få några andra svar, men han sa exakt samma sak som han sa till föräldrarna bara. Detta förhöret ledde ingenstans och poliserna märkte ju också att han är en väldigt iskall person, verkar inte bry sig överhuvudtaget, utan verkade känna någon sorts lättnad med tanke på att hon var försvunnen, ingen kunde hitta henne. Det blir inte löst ifall hon blir dömd för det. Det blir löst när det blir löst. Och ni har fel person helt enkelt. Och sen så var det här yttrandet på häktet. Vad var det som hon förtjänade den där slutet hon hade skrivit? Vad var det hon förtjänade? Vad har du gjort? Jag vet Vilma. Vad han sa och det var inte om Vilma. Det var om en annan kriminalvårdare. Så när jag förklarar för dig så... Hur ska jag förklara? Det är typ... Hon fick vad hon förtjänade. Vad var det? Om nu någon älskar någon person... Varför bryr man sig inte då överhuvudtaget? Poliserna förstår ju klart och tydligt att han har någonting med det här att göra. Vi har inga bevis, men han måste ha gjort någonting mot henne. Den 17 november hade hennes försvinnande spridits överallt på nätet i alla fall att vi behöver eran hjälp att leta upp våran dotter. Det var många tusentals människor som delade inlägget. Många människor ville hjälpa till att försöka leta upp henne och det var över 5000 personer som var med och letade efter henne. Det var väldigt många. Fastän det var många människor som letade efter henne så... kunde man inte hitta några spår efter henne. Enda valet som nu finns kvar är att poliserna måste pressa tyska mer och mer för att få fram svar. Nu är de trötta på denna leken. Men han försöker bara vilseleda poliserna genom att säga att hon valde att träffa någon annan man. Hon skulle åka och träffa honom. Det är inte mer än så. Ni behöver inte oroa er. Sen var det ju så att poliserna hade ju hennes telefon och det fanns ingenting med samtal, sms, några chattar som pekade på att hon hade träffat någon annan. Och visste ju om att det är bara en ren lögn från hans sida. Utan valde att slänga in honom i häktet igen och låta han sitta där till vi löste det här. Poliserna valde även att förhöra grannarna för att se ifall har någon person hört någonting. Det enda svaret var att paret bråkade ganska ofta, det var nästan varenda dag. Och just den här dagen så bråkade de extra mycket. De skrek mycket högre, det smällde väldigt mycket där inne. En granne hade ju varit orolig, försökt att smyga dit för att se ifall vad är det som händer. Men då var det helt tyst där inne. Och snuten valde också att kolla upp pojkvännens bil som användes vid hans arbete och kollade då på hans GPS. För att då se om, har bilen kört på konstiga vägar som den aldrig brukar köra på annars? Sökte även igenom hela bilen efter DNA-bevis, finns det hårstrån, blod eller någonting sånt. Men det var ingenting som pekade på det överhuvudtaget. Till slut, efter man försökt att leta efter bevis dessa dagarna, kunde man äntligen göra en razzia i hemmet den 19 november 2019. Väl här inne hittade man Vilmas vinterjacka och hennes väska. Och mamman sa ju direkt när poliserna berättade detta att det är väldigt kallt ute. Varför i hela världen skulle hon välja att gå ut i bara en t-shirt när det är så här kallt? Och sen för det andra, väskan som hon hade, den bar hon på konstant. Det fanns inte en enda dag hon gick utan den. Såklart är det någonting som är konstigt, men poliserna hittade inte så mycket mer än så här. I alla fall inte förrän man gör en sak som kommer ändra alltihopa. Då har de luminol, tror jag det heter. Det är då som man lägger ut över golvet, vägg eller vad som helst. Finns det då blod där så kommer det då lysa blått, om jag då har uppfattat det rätt. Och väl i lägenheten kunde du se blåa fläckar, både i tv-rummet, hallen, toaletten. Och här ser du ju bilderna från själva undersökningen som jag då kunde hitta på Flashback. Jag kan tyvärr inte gå in på mer detaljer, vad som hände, hur det gick till. I med YouTubes riktlinjer skulle inte acceptera det. Jag ska försöka förklara det snart i alla fall. Tyska blev ju såklart förhörd gällande detta och ger då ett väldigt iskallt svar. Om det nu hade varit blod i min lägenhet... tror ni inte jag hade sett det i så fall? Och försöker då manipulera poliserna att ni har fel, ni ska lyssna på mig liksom. Och såklart låtsades han som att jag vet inte vad ni snackar om, ni hittar bara på en massa. Han var alltså en väldigt fruktansvärd människa. Kunde inte visa någon empati eller sympati för någon annan.
Detta var i alla fall det första besöket man gjorde i lägenheten, men vid nästa besök så kommer det ändra alltihopa. Den 28 november gick man till lägenheten igen, tog med sig en hund denna gången, som då är tränade på att hitta människor, om vi säger så, eller delar. När man då har kommit in där så drog hunden direkt i sovrummet till klädskåpen som fanns där. Poliserna hade ju kollat där förut men inte hittat något speciellt eller antagligen inte letat tillräckligt. Med tanke på att i etoskåpen fanns där en väska och valde såklart att öppna upp den för säkerhets skull. Då poliserna som var där vid första besöket hade missat den helt och hållet. I väskan så låg det då en stor klump som hade en massa folie och tejp runt sig och de visste ju inte vad det var från första början. Och väljer då att ta väck alltihopa för att se vad är det som ligger här i. När man då hade tagit väck all folie och allting sånt så kunde man hitta som låg i denna väskan. Så denna stackars tjej fick uppleva något fruktansvärt de sista minuterna av sitt liv. Men nu hade man i alla fall tillräckligt med bevis för att kunna sätta dit honom. Och familjen får såklart reda på alla detaljer om vad som hade hänt. Och det är ju en fruktansvärd sak att behöva höra. Tyvärr så har ingen hittat de resterande delarna utan det är fortfarande olöst än idag. Pojkvännen fick i alla fall 18 års fängelse, men kan komma ut efter 10 år om han sköter sig. Det är Sveriges rättssystem det. Och läkarna kollade ju även hans psyke, mående på honom och märkte att han är helt frisk. Fanns absolut inga tecken på psykos eller någonting sånt. Så det fanns ingenting att skylla på varför han gjort det här, utan han är verkligen dum i huvudet om vi säger så. Självklart så nekar han till alltihopa detta att jag har ingenting med detta att göra. Som tur är så fick han i alla fall sitt straff. Han åkte fast för det i alla fall. Och väl i fängelset sköter han sig inte alls eller är våldsam både mot personal och andra intagna här. Så att han då ska komma ut tidigare, det kommer aldrig någonsin ske. När denna mannen väl kommer ut ifrån fängelset, han kommer inte ha det lätt för sig. När jag har läst mycket på Flashback eller andra trådar så är det många människor som är ute efter honom och vill säga så. Så när han sätter sin fot utanför fängelset, det kommer inte gå bra för honom. Detta var i alla fall historien om Vilma Andersson som inte blir speciellt gammal. Och som sagt, jag beklagar verkligen sorgen till familjen och vännerna. Det är en fruktansvärd historia. Jag kunde knappt läsa eller lyssna om detta för jag fick en fruktansvärd klump i magen, mådde väldigt dåligt av det och just denna historien har påverkat mig väldigt mycket. Så jag kan inte ens tänka mig hur familjen mår. Ni är väldigt starka i alla fall. Tack så mycket för att du tittade hela vägen hit. Jag uppskattar det väldigt mycket. Det betyder otroligt mycket. Och som sagt så är jag sjuk, men jag hoppas att videon blir bra i vilket fall som. Och sen har jag målet att kan vi nå 100 000 innan 1 januari? Jag vet en väldigt bra bit dit men ingenting är omöjligt i alla fall. Och glöm inte bort att du är värdefull, du är smart, du är duktig och vad du än vill uppnå så kan du göra det. Och mår du dåligt just nu, du vet inte var du ska ta vägen, så vet du att du ligger på botten men då finns det bara en väg att gå och du är uppåt. Men du får ha det så bra.